Vänster! Springer och sätter den på där. Den som är först vinner. Det är 3 i varje lag. Som jag ropar. Vänster, höger, upp. Den längst upp är upp. Vad ska den andra göra? Ja, det är poäng, så vi. Kör en och en åt gången. Om du säger fram, så om du säger fram så tar vi den fram. Alltså... Det var vi. Ledron. Fram! Nej. Du får try här. Lugn. Han kan. Lycka!